Ulla Hamilton heter jag, är borgarråd i Stockholm, har trafik, arbetsmarknad och näringslivsfrågor. Moderat. Jag heter Ami. Och jag heter Moa. Jag heter Elisabeth. Och vi kommer från Amnestys aktionsgrupp mot dödsstraff som jobbar för att motverka dödsstraffets verkställande i världen. Hej, Veronica Palm heter jag. Jag är riksdagsledamot för Socialdemokraterna och ordförande för Socialdemokraterna i Stockholm. Tack så hemskt mycket för att jag fick komma hit. Jag jobbar för Världsnaturfonden och då med utbildningsfrågor. Ja, jag vill också tacka för att jag fick komma hit och lyssna på er. Jätteduktigt jobbat. Jag är själv lärare så jag uppskattar verkligen det jobbet ni gör. Mats Pertoft heter jag, riksdagsledamot för Miljöpartiet på Stockholms län och ordförande för Miljöpartiet i Stockholmsregionen. Tina Ehn heter jag. Jag är riksdagsledamot för Miljöpartiet och sitter i kulturutskottet. Och jag har också en jätteduktig praktikant, praoelev, som har gått med mig denna vecka. Julia Johansson. Tack. Ja, hej, jag heter Lilian Svensson och jag sitter i Skärholmens stadsdelsnämnd som ledamot. Jag är så kallad fritidspolitiker och jag är oerhört stolt över er i Fröfredrik. Verkligen. Känns så skönt att åka hem till Skärholmen och berätta vad duktiga ni är. Hej, jag heter Marius Försik och jag är ordförande för Kristdemokraterna från Skärholmen. Och jag är jättestolt över mina elever, eller mina elever, men vi är från samma ort så jag kan ju säga mina elever. Så tack så mycket. Anna Stil heter jag, riksdagsledamot för Folkpartiet och jag är också jätteglad att få vara med här. Ni är fantastiska. Hurra! Jag heter Emma Karlsson Lövdal, riksdagsledamot från Jönköpings län, folkpartist. Jag tycker det här var en så häftig inbjudan. Om ni visste hur många inbjudningar vi får som riksdagsledamöter. Men att lärarna tar ett sånt här initiativ och gör något sånt här och att ni vågar ställa upp, det är värt att komma och lyssna på. Tack! Hej alla, mitt namn är Ifra Degmo Mohammed, vänsterpartist. Jag sitter också Tänsta Spånga stadsdelsnämnden. Jätteduktiga, jag är faktiskt jättestolt över er. Hej, Mia Sydow Mölleby heter jag, riksdagsledamot för Vänsterpartiet från Örebro län. Jag sitter i konstitutionsutskottet och jag kan bara instämma i att det var jättekul att få vara här. Och precis som Anna, alltså det var Emma tror jag som sa, vi får ju massor med inbjudningar. Och det var lätt att tacka ja till den här och det känns ännu bättre att jag verkligen gjorde det. Tack! Hej, jag heter Karin Håksjö. Jag är vice gruppledare för Vänsterpartiet i Stockholm och jag blir superglad och superimponerad. Faktiskt jättebra jobbat. Jag vet inte om jag hade fixat här som 14-åring och jag önskar att Jimmy Åkesson och hans gäng hade fått lyssna på er. Tack! Jag heter Sofie Nordström och jobbar på Naturskyddsföreningen också med utbildningsfrågor och skolprojekt som vi har där. Jag har sett många skolprojekt genom många år som jag har jobbat i Sverige på många olika skolor. Men jag har nog aldrig sett någonting sånt här. Det här var riktigt imponerande. Både från lärarna som har arrangerat det här och har jobbat också ämnesövergripande, vilket vi tycker är viktigt. Och så ni som har ställt er upp och pratat idag. Tack! Hej, jag heter Gunilla Svantorp, är socialdemokrat och riksdagsledamot och sitter i utbildningsutskottet. Och jag ska hälsa ifrån resten av gänget, för att det är nämligen så att vi har debatt precis just nu. Så att jag fick gå hit och lyssna på er, vilken tur jag hade mot de andra som står och debatterar i kammaren. Om grundskolan, faktiskt. Hej, Eva Björling heter jag, jobbar som handelsminister. Och
jag ska tacka så jättemycket för inbjudan, och jag passade på att fråga här också, vem är det som har tränat er då till att vara så bra när ni står där framme? Er fantastiska lärare. Ja. Jag önskar er jättemycket lycka till och hoppas att ni kan få göra det här även ute i världen, för det var fantastiskt bra, verkligen. Jag ska säga en sak till, att jag har nu försökt att hjälpa er och sprida era åsikter. Jag har twittrat en tweet för varje framträdande, så att nu är det i alla fall några tusen som läser det, hoppas jag. Jag heter Jens Söderblom och jobbar tillsammans med handelsministern på utrikesdepartementet. Jättekul att vara här. Jag tänkte bara nämna, jag läste vid Uppsala universitet retorik i 4-5 år nästan. Det behövde man göra på min tid, men det är imponerande verkligen att se talarkonst, alltså handlar det om hur mycket ni har fångat upp redan nu, så att ni kan ju gå rakt ut och göra nytta i samhället. Gustav Ahlsson, jag jobbar också med Jens och Eva på utrikesdepartementet, och också väldigt imponerad. Och ni tyckte verkligen det här var kul, eller hur? Ja. Jag tror man kan, alla partier som är representerade här har ungdomsförbund. Så besök dem och utmana dem med era åsikter. Hej, Louise Lindfors heter jag. Jag är ordförande i Fredrika Bremer-förbundet som arbetar för jämställdhet mellan kvinnor och män. Och jag ska passa på att på en gång förverkliga ert demokratiprojekt lite ytterligare. För det är tre talare idag som just tog upp det här ämnet. Det var Sissi, Sora och Akra. Jag vill bjuda in er som keynote speakers på vårt seminarium Handling och jämställdhet i augusti 2014. Jag kan säga så här, er röst behövs och det kommer vara väldigt, väldigt mäktigt. SVT Forum kommer dit och filmar det, så ni kommer kunna se er själva och varandra i hela Sverige. Resten är rätt åktur. Välkomna, välkomna. Jag skickar en inbjudan till er lärare. Tack så mycket. Eftersom Hatan heter jag. Jag är matte NO-lärare på Lillehundsskolan. Jag är inte politiskt aktiv, men jag tillhör irakiska kvinnoföreningen Rabita till Mar'a al-Iraqiya. Tack. Mahmoud Khalfi från Islamiska förbundet Stockholms moskén, imam och direktör i moskén. Jag är stolt över er duktiga tjejer och killar. Tack. Jag och är miljöpartist, riksdagsledamot från Botkyrka, och jag kan väl bara instämma med alla här att ni har varit helt fantastiska. Hej, jag heter Inge Axelsson Lundvarn, krångligt namn. Jag tillhör också miljöpartiet, men jobbar här i Stockholm i utbildningsnämnden, så vi sitter och dribbla med, försöker att få till det när det gäller skolorna för Miljöpartiet och Stockholms kommunfullmäktige. Dessutom är jag lärare så många år tillbaka. Jag är jätteimponerad. Jag vet vad läskigt det är, men sen när man väl står där känns det ganska bra, eller hur? Ja, jättebra gjort. Sandra Schumanska, jobbar för Svenska Freds- och Skiljedomsföreningen. Vi jobbar mycket med vapenexport, så det har varit jätteintressant att lyssna på er. Tack så jättemycket. Grymt jobbat. Hej, Anna Ranninen heter jag och jag jobbar på Centralförbundet för alkohol- och narkotikaupplysning, där vi bland annat har webbplatsen Drugsmart, som jag såg att Rania hade använt som källa. Tacksamma för det. Vi svarar på frågor från unga om alkohol och andra droger. Och vi försöker också fånga upp ungdomsengagemang på olika sätt och ordna aktiviteter för unga så att de kan göra roliga saker där de bor och faktiskt få ekonomiskt bidrag för det. Hör av er till oss!
tror jag, eller? Nej, inte alls.